Här på Statskupan är vi stolta över att introducera mångfaldstjänster skapade för företag som förstår vikten av biologisk mångfald i urbana miljöer. I takt med ökad urbanisering ser vi en minskning av naturliga livsmiljöer för pollinatörer. Detta hotar den biologiska mångfalden. Mångfaldstjänster är vårt svar. Genom att omvandla urbana ytor till biologiskt rika områden skapar vi platser där naturen kan blomstra mitt i staden. Samarbetet med Statskupan har fungerat jättebra, där vi har hög tillit till varandras kompetens. Sen är vi också då väldigt stolta över att bidra till en hållbar stad, både då ekologiskt och socialt. Våra mångfaldstjänster handlar inte bara om biologisk mångfald. Genom att Statskupan samarbetar med sociala företag genomsyras alla våra tjänster av social hållbarhet. Att samarbeta med Statskupan innebär en investering både i miljö och människor. Med våra mångfaldstjänster omvandlar vi din utomhusmiljö till en levande, hållbar oas. Kontakta Statskupan idag för att se din företagsmiljö blomstra.